till trakten under året 2003. Många växter tog vi med oss och de hänger ännu med. Här på tomten finns det både rhododendron och lön. Under våren blommar krokusen nästan innan snön har försvunnit, så man kan så nya frön. Som ger sig. Vi hoppas på bättre skörd nästa år. Den som lever får se